Kolla, så kör man på den här. Coolt då? Ja, skor. Vi tar det. Ser du det borta? Nej, titta inte så tydligt. Det är L22. Sverige säljer ej. Här! Ja. Sverige säljer! Okej, ta det då. Hej! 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 Det här är Oliver, det är ett jättestort fan. Tja, vad bra det är. Härligt alltså. Hej. Tja, hey. Boris, trevligt. E-sportpappan, trevligt. Vi tänkte få... Bor du här eller? Ja, alltså... Ja, precis. Kul. Kan vi ta en bild kanske? Ja, absolut. Ha? Ska du fota det så kör Oliver här då. Precis. Ja, vi tar en på er. Och sen tar vi en på mig. Ja, alltså, tar du. Bra, så. Okej, ta på oss nu. Ta på oss. Men ska inte Oliver vara... Men han var ju med tidigare, så det här är viktigt. Ja, tack. Så, du kanske kan se lite glad ut. Tänker jag. Alltså, jag är lite stressad, men ja. Bra. Och så gör vi en sån. Så. Och så gör vi en sån. Och så säger vi, filmar du nu? Så säger vi, shout out till e-sportpappan och Oliver. Okej, jag filmar. Ja, bra. Shout out till e-sportpappan. Ja. Och Oliver. Oliver, du är grym alltså. Fett bra. Du, vi kanske kan göra en collab. Alltså, jag är lite fullt schema, men alltså... Du, vi ses. Okej, ja. Du... Bra, du lägger till oss. Sen va? Precis, på... Jag tycker så. Ja. Tjena! Tja! Är det Sniper Guy eller? Jajamän! Ja men tjena, hej! Tja! Du, alltså Oliver, gaming coachen. Ja, ja precis, exakt. Men du, exakt. Vi drar hem för Oliver har en astaggad på att träffa dig. Ja, alltså. Nice! Ja, vad bra, kom! Ja, det är jag som är gaming coachen. Sniper Guy 420. Jag skrev på Fiverr att jag är grym på alla spel. Men egentligen jag har aldrig ens spelat någonting nästan. Jo, alltså quizkampen mot min mamma. Men där förlorar jag alltid. Så att... Jag tror att det blir jättebra att ta in en gaming coach. Jag menar, Oliver har haft det lite kämpigt med HSM på senaste. Men det kanske är hormoner och sånt där. Det är mycket som händer i den åldern. Men att ta in en outsider som en gaming coach, jag tror det kommer bli bra. Det här känns bra. Det här kommer bli jättebra. Så han behöver verkligen hjälp med HSM. Okej. Hej! Hej! Men vad var det där? Du ska ju Men det är helt naturligt, det är lugnt alltså. Jag är cool farsa. Visa nu vad vi satt och kollade på. Vad är det här? Du kan ju inte sitta och plugga nu! Du ska ju träna på aimet! Ja, okej. Okay. Vi tar det sen alltså. Det här är Sniper Guy 420. Gamingcoachen alltså. Läget? Men vad ska vi börja med först då typ? Träna aimet, flicken, Twitch setup kanske. Jag kanske överklaga GPU nu på direkten. Kanske du har några kompisar du kan kollaba med. Tänkte nog att vi kanske ska börja med CS. CS? Ja, ah, men det låter bra. Ah. Ja, lite casual för att värma upp liksom. Casual? Ja. Ja, lol. Ja, men det är lugnt. Det är du som är gaming coach. Jag litar på dig. Ja. Dra igång lite casual. Bra. Ja, spelar in. Ah, bra. Okej, okay, kör. Ja, men jag ska inte störa. Har du något tips kanske eller? Ja, alltså just nu så är jag död. Nej. Men alltså vilken noob. Nej, just det, sorry. Nej, jag vet. Man får inte säga det ordet. Jag vet. Okej. Okay. Gå framåt. Göm det där. Men alltså, det här kan ju vara redan sexåring. Alltså min mormor är ju bättre på att ge tips. Ja, jag tänkte vi kan ju träna på... aimet. Ja bra, launcha aimet. Det är mycket bättre än det här. Ja, exakt. Aimet. Bra aim. Nej men alltså. Nu räcker det. Alltså, jag kan ju bättre. Oliver, ställ upp så ska jag visa. Så ska pappa visa hur det går till. Kolla. Det är
Det är bara att koppla in. Du ska göra 400 dB. Och så, det är bara HS här. Så det är det bara skjuta och panga liksom. Jag har 1.6 i sens, men det är ju ganska lågt liksom. Ja, kolla! Hej! Alltså jag är så bra! Alltså... Shit, du, det där eukaryoten, vad var det för någonting? En eukaryot är en organism där arvsmassan finns i cellkärnan. Wow, det här är ju svinbra information för quizkampen. Ja, jag vet. Men jag tror att det är här faktiskt. Alltså. Han har inte kommit nu. Så. Men det är lugnt, alltså, jag köpte guldversionen på Ratsit så jag kunde ta reda på hans adress. Alltså. Tjena, hej! Du, sorry, alltså bilden blev lite suddig så jag tänkte, vi kanske kan ta en ny. Alltså jag bor ju här, hur hittar ni ens hit? Ja, det är klart jag vet. Nej, det behöver inte du veta, men kolla, vi tar en ny bara. Det är väl okej? Okay? Ja. Jag tar en lutande också. Tar du? Ja. Riktiga eller 22. Tack, tack. Men du, shoutoutet där eller? Ja, det är alltså lite svårt eller? Kanske måste vi.